Linus Johansson, seger mot Kazakstan. Vad tänker du om matchen? Men vi spelar ju bra, mycket energi, bra passningsspel, alla vill ha pucken. Och sen så gjorde vi inte mål på alla chanser vi hade, men tycker det var bra att få känna på lite desperation och freda målet i slutet och liksom kämpa mycket för de lägena vi skapar. Sen behöver ju effektiviteten upp, men samtidigt så har vi gjort väldigt många mål i början, så att, det är ingenting som oroar oss. Erik Karlsson sa att det var frustrerande och kanske någon pass för mycket. Instämmer du i den bilden? Jo, men det kan jag hålla med om. Sen är det klart att har man 3-4 A-chanser så kanske man vill passa sidled sen nästa gång och så tar det på någonting och de får kontra. Så det är ju små saker, men jag känner ändå att liksom vi gör det bra utifrån förutsättningarna. Och ditt första VM-mål, berätta. Ja, så att den hoppade i mitten i boxplay efter pressen, så då försökte jag bara gå med och sen skjuta. Den satt mellan benen, var det ditt du siktade också? Ja, alltid. Tog någon pucken åt dig? Det vet jag faktiskt inte. Jag har inte koll på det. Vill man inte ha en sån puck från en? Ja, kanske man vill. Jag ser för fixa en replik annars. Fabian Zetterlund blev matchens lirare. Vad säger du om hans match? Ja, men Fabbe är bra. Han kämpar på. Han är murbräcka och vältränad. Så att, han kan köra alla värde.